No? Fan du här? Men hur? Du är sen. Jo, jag vet. Har du mina grejer? Alltså du vet vad som gäller om någon kommer på dig med den där. Ja, jag vet. Bitillbakare 2 finns inte. Jag har aldrig träffat honom. Du ser blekare ut än vanligt. Är det någonting som står på? Nej, alltså det är min dator. Det var bara något skumt bara. Hörru, det låter som att du behöver komma ut lite grann. Ska du med på fest ikväll? Nej, jag ska nog inte följa med. Men alltså det är en stor fest. Kom igen! Är det säkert att du inte ska med? Alltså, är det Preklin? Nej, alltså det är stocken. Det är torsdag. Vi har väl inte fått någon information om Preklin än?